Men god dag! Nu ska vi ta och kika på lite praktiska exempel på hur vi kan använda BEM för att fixa i ordning en sida. Vi hoppar in i exemplet som du nog har sett tidigare. Sidan ser återigen ut på det här sättet. Jag har tre kolumner här. Jag har tre kolumner här. Texten här är Justified. Och jag har en rund bild och jag har en knapp och mycket annat. Nu ska vi kika på hur den här sidan är gjord med hjälp av BEM. Och vi kommer att stöta på att HTML-koden i det här fallet är lite mer unik än vad de var i OOCSS-fallet och i SMAX-fallet. Vad det gäller BEM så är det ju i väldigt hög utsträckning HTML-filen som vi ser till att fixa i ordning och göra så att HTML-filen ser ut att funka enligt BEM-modellen. Här har vi index filen som då är genererad eller rättare sagt som då är skriven för det här. Om vi börjar från början så har vi en container. Inga konstigheter med det. Men när vi kommer till nästa del här så har jag en header-del. Observera att jag visserligen har blocket eller jag har visserligen en, en klass där som, eller en tagg rättare sagt som heter header. Men för att följa BEM-metodiken så har jag gjort mig en header-klass. I headern som då är mitt block så finns det element. Header är mitt block och i headern så finns det då en logo och en navigation. <laughs> Om vi tar och kikar på webbsidan så har jag min headerdel här uppe. Den innehåller två komponenter, den innehåller en logo och den innehåller en navigation. För att fixa i ordning det här <laughs> enligt BEM-modellen så har jag då definierat upp block element. Så header logo och header nav blir mina block och element som jag har på den här sidan. I min navigationslista finns det också saker och ting. Här har jag då ytterligare definierat upp header navigationlist navigation list. Jag kan här se att huvudelementet eller huvud Blocket, bort med dig. Blocket som jag syftar på är min header. Och eh, NAV var ju min navigationselement förut. Och i det här fallet så är det då min navigation list som jag pratar om. Så navigation list är i det här fallet mitt element. Elementet ryms inom blocket header. Lika riktigt hade varit att skriva header understreck understreck NAV. Mm, fast det hade blivit lite konstigt när jag tänker efter. Så, blocket är header och elementet är navigation list. Under navigation list finns det vissa items. Jag har till exempel header navigation link som är item under navigation item. Och så vidare och så vidare. Så på det här sättet så har jag då byggt upp menyn att funka enligt BEM-metodiken. Jag kan gå vidare här och ser att jag har ett stycke text som är kolumn understreck area. Jag kan alltså se att blocket är kolumn. Där har vi minsann min kolumn. Och elementet som jag syftar på är text area. Om vi hoppar ner till knappen så finns det att knappen tillhör eh, klassen button och klassen button-center. I det här fallet så har jag då sagt att button är mitt block. Blocket har en modifier. Button ska ju ligga i mitten och eh, jag vill modifiera button att vara just av typen center. Den ska ligga centrerad så i det fallet så lägger jag på en button-center på min knapp. Om vi spolar ner till den runda bilden så den runda bilden har blivit rund på grund av att det är en image column. Det här huvudelementet, mitt block som jag använder mig av, är kolumn-image så I blocket kolumn finns det ett element som heter image. Slutligen så vill jag ha den här bilden rund så det jag har gjort är att jag har lagt på en modifier round. Så på den här rundade bilden som vi ser här så får vi ett ganska tydligt exempel på hur block, element och modifier jobbar ihop. Jag har blocket kolumn, jag har elementet image och jag har modifiern round på den här. Lite på det sättet fungerar BEM-metodiken. Att jag definierar upp saker och ting som finns i block. Som har ett element och som har en modifier. Vi kan scrolla vidare och se att flertalet saker här använder sig av den här tekniken block element och så vidare och så vidare. Om vi nu tar och kikar på stilmallen så ser vi ju att jag kan ju inte använda exempelvis den här rundade bilden på så hemskt många andra ställen än just där. På grund av att jag har lite grann unikt pekat ut just den här bilden. Okej, det råkar vara kopior där och där men det är just den där bilden som är specifik helt enkelt. Jag kan inte återanvända riktigt lika mycket som jag kan exempelvis i OCSS och i viss mån även SMAX. Vi kikar på stilmallen. Stilmallen definierar upp lite globala stilar. Jag definierar upp saker och ting som har med headern att göra och eh, saker och ting som har med huvudinnehållet att göra. Det vi kan konstatera är att vi har under eh, låt oss säga header styles så har jag då mitt block som heter header som har vissa saker på sig. Elementet som ligger i Headern, exempelvis navigationen och Loggon har jag då brutit ut. Saker som gäller för header gäller troligen även för Headern logo. Men jag har ändå brutit ut de sakerna. Navigationslistan har vi här också och de olika items som finns i navigationslistan och länkarna som ligger i navigationslistan. Om vi spolar ner till fallet med mina kolumner så har jag kolumn. I kolumn så ligger det ett element som heter image. I elementet image så har vi en modifier som är round på min image för att göra bilden helt enkelt rund. <hör> så lite grann på det sättet ser vi då till att definiera upp block, element och modifiers och på det sättet så blir helt enkelt filen som vi har framför oss. Så i o oh, eller BEM-fallet så har vi då hela tiden definierat block, element och modifier på ett sådant sätt att vi tar våran webbsida och helt enkelt separerar ut precis de komponenter som finns på webbsidan. Jag kan i BEM-fallet till exempel inte återanvända till exempel centreringen av en knapp för att den här också ska vara centrerad. Det bryter emot BEM-metodiken att göra det. Så vill jag att den här bilden ska vara centrerad och den här knappen att vara centrerad så blir det helt enkelt två olika css regler för att åstadkomma det där. BEM-metodiken är väldigt utbredd även den. Alla de här metodikerna som vi går igenom används i väldigt hög utsträckning. Och jag gissar på att du har sett BEM-metodiken flera gånger. Kevin Powell exempelvis på Youtube är väldigt duktig på att använda sig av BEM varje gång han skriver kod. BEM-metodiken är ett ganska enkelt sätt att splitta upp saker och ting på tycker jag. Att unikt kunna peka på en sak på webbsidan med hjälp av Block, Element och Modifier och kunna definiera upp hur utseendet på just specifikt den här saken ska vara tycker jag är ett ganska trevligt sätt att se på det. Så på det där sättet så gör vi för att få ordning på lite block element modifiers i våran CSS fil. Tack!